Här har vi Belly Buster, en riktig slider, fetast och rundast runt magen. Det här betet tar du hem med små, små korta knyckar. Se till att ha spänd lina hela tiden. Och det svänger bara runt sin egen axel, fram och tillbaka, fram och tillbaka med korta utstick. Du kan också fiska den här ruskigt sakta på 3-4 meter om jädan är riktigt köldstel. Du har också en fin gång på det när du bara vevar hem det. Den har en egen, egen fin gång också, så du kan ta den ruskigt sakta. Bara låta sidan visa hela tiden om det är riktigt kallt ute. Den går knappt framåt.